Hej allihop! Idag så tänkte jag göra en haul till er. Jag tänkte visa lite grejer som jag har köpt på sistone under ganska lång tid men som jag inte har hunnit visa. Jag har en hel kasse här med grejer som jag ska visa er. Så vi kör igång på en gång. Till att börja med, jag har fyllt år den 10 oktober. Och av min pojkväns föräldrar så fick jag ett helt paket med grejer från Rituals. Massa scrubs och body lotions och handkrämer och sånt. Men jag fick också en body mist som heter Blossom Water, Cherry Blossom. Och jag är lite trött på de här andra body misten från Victoria's Secret och så. Så jag blev jätteglad för den här. För den luktar så fruktansvärt gott. Det luktar typ lite päron och blommor. Det luktar jättegott i alla fall. Så den fick jag därifrån. Verkligen något att rekommendera om du vill ha en bra body mist. Sen har jag också köpt, för ett tag sedan så fanns inte den här serien i Sverige. Det är en hudvårdsserie från L'Oreal för de mellan 20 till 30 år ungefär. Som ser ut så här. Och när jag var i Portugal i somras så på flygplatsen så köpte jag då den här ansiktskrämen från den serien. Och jag har verkligen älskat den. Jag tycker att den är superbra och funkar jättebra till min torra hy. Men nu har som sagt hela den här serien kommit till Sverige äntligen. Och jag har hört jättemycket bra om den här och eftersom att jag gillade ansiktskrämen så köpte jag även serumet. Och det ser ut så. Jättesnygg färg på hela den här serien, men det har jag inte hunnit prova i alla fall. Men jag kan återkomma med en recension till er. Så de två har jag köpt. Sen så, ja, när jag också fyllde år så fick jag ringar från Edblad i den här. Och, oj nu är min granne ute här. Pinsamt, ja här sitter jag och pratar för mig själv. Pratar ut i fönstret. I alla fall, jag fick ringar från Edblad i den här lilla asken. Och det är de jag har på mig här. Det här är alltså två, det är en som är den här översta. Så man kan dela på dem så här. Så den understa, den är, skenan är gjord av stål. Eller allting är gjort av stål, men den har ju också stålfärgen kvar. Och sen så är det förgyllt. Alltså med rosé, förgyllt stål i den här. Och sen är det en liten kubisk zirkonia där. Det vill säga en syntetisk sten för de som inte vet. Och sen så, den här är också förgyllt. Och så är det små stenar utanpå. Och det jag älskar med edbladsringar är att de har ju samma höjd i väldigt många så att man kan kombinera dem så här. Jag skulle vilja ha en tredje och sätta här under så småningom. Men jag är så himla himla glad för dem. Jag älskar verkligen de här ringarna. Jag tycker det är så himla snyggt att det är en liten detalj att man ser de här stenarna från sidan. Ja just det, och de sitter på höger hand så får inte för någonting, vi har inte förlovat oss. Sen också när jag fyllde år så först fick jag ju de här ringarna och jag blev jätteglad för dem och trodde att såklart att det var den present jag fick av min pojkvän för de här är ju superfina och det är jag så himla himla glad för att jag har fått dem. Men då i alla fall så dagen efter så skulle jag gå in i mitt badrum och så öppnade jag mitt badrumsskåp och vad står inte där? En Lorac 2 palett. Ni förstår ju hur glad jag blev, jag har velat ha den här så himla länge, men den är väldigt dyr här i Sverige för att det är klart det kostar ju med moms och allt sånt att få in den här. Så den kostar 599, men nu var ju min pojkvän så himla snäll och köpte den här till mig. Man får med en liten eyeshadow primer. Ska vi se hur man öppnar den här igen. Jo, så. Se, där är paletten, jag ska bara visa er den här lilla. Så ser den här lilla primern ut. Jag har inte hunnit prova den, men ska göra det snart. Och så här ser då paletten ut. Den är väldigt slik, väldigt tunn så. Perfekt att ha med sig på resan. Den har en förpackning som liknar de här, liknar NARS förpackningen. Ni vet de här som, de blir ganska smutsiga för att de är lite rena. Och det här, den har samma förpackning. Gud, jag bara tittat på min granne där nere. Jag vet att han ska se mig. Ja. Samma förpackning. Så att jag antar att den här också kommer bli smutsig tyvärr. Men ja. Och öppnar man så
ser den ut så här. Den har 16 olika skuggor, 8 matta här uppe. Ser ni där? 8 matta här uppe och 8 stycken skimriga här nere. Och den här vill jag göra en tutorial till er med snart. Och jag är jättesugen på att använda den här gröna som heter Jade. Titta bara hur snygg den är. Men så den här ska bli jättekul att prova. Jag är så himla glad för att jag fick den. Helt otroligt. Ja. Sen så har jag också köpt ögonfransar från Velour. Och Velour Lashes, de kan man köpa på velourlashes.com. Jag kan länka ner i infoboxen här. Och den här förpackningen är tom nu för att det är de jag har på mig. Och jag ville bara köpa ett par för jag visste inte vad jag skulle tycka om dem. Men den stylen, den modellen som jag har här nu heter Lash in the City. Och så här ser förpackningen ut när man får dem. Och det här är då alltså minkfransar av minkpäls. Och alla de här företagen, bland annat Velour, som gör såna här minkögonfransar, de hävdar ju att inga minkar kommer till skada under produktionen. Jag tror dem, men jag har bara lite svårt att se hur man skulle göra för att få de här fransarna från en mink utan att... Jag vet inte. Men det är säkert så i alla fall. Men bara så att man vet det om man vill köpa, att det ska inte vara någonting dåligt mot minkarna. Men så ser förpackningen ut. Och då öppnar man. Och så, det här är bara en ytterförpackning. De brukar vara lila. Men nu i oktober månad så har de varit rosa. Till stöd för bröstcancer. För, inte bröstcancerfonden, det är svenskt. Men bröstcancer. Och så ser den ut. Och så öppnar man här. Det är magnet i locket. Och så ligger fransarna här inne. Och de här är väldigt dyra. De kostar ungefär 200 kronor. Men man kan använda dem upp till 25 gånger. Så jämför man det med hur många gånger man kan använda andra fransar. Ungefär 4 gånger. Så blir det inte fruktansvärt dyrt fortfarande. Det blir ganska dyrt men inte lika dyrt. Men jag var i alla fall väldigt sugen på att prova. För jag har hört att det är jättemånga som älskar de här fransarna. Och hittills så är jag så himla himla nöjd. För att de är liksom så himla fluffiga och de är ju då mycket, mycket finare längst ut. De är mycket smalare och tunnare liksom längst ut. Så jag tycker att de ser mer verkliga ut och de är så tjocka och fina och fluffiga och ja. Sen så har jag köpt ganska mycket grejer från Makeup Geek. Jag har sparat några av förpackningarna här. Men det är både... rouge och ögonskuggor som jag har köpt. Och de kommer då i såna här små förpackningar. Om man köper såna här pans som man ploppar i en magnetisk Sea Palette, som man också kan köpa på makeupgeek.com. Sea Palettes, de ser ut så här. Och det här, den här är i storleken, inte Pro tror jag, för den är ännu större, men jag tror att det är Large. Den svarta då som ni kan se. Och då är den alltså magnetisk inuti, så att man bara ploppar in de skuggorna man har. Till att börja med så har jag köpt Corrupt, som ser ut så, som är en kolsvart skugga. Och det här är den svarta skugga jag någonsin har provat. Ni ser. Den är så svart, så svart, så svart. Så man måste vara riktigt försiktig med den här när man använder den i en sminkning. Men den lär ju hålla en livstid. Men det är då den svarta som heter Corrupt. Sen så har jag också köpt en som heter Pretentious, som ser ut så. Som är lite brunbronsguldig. Och det här var den jag använde på ögonlocket i min Beauty Joint Cherry Culture-video. Vad man bör tänka på när man handlar därifrån. Och den ser ut så här när man swatchar den. Fruktansvärt snygg den också. Gud, jag spretar med fingrarna när jag ska visa swatches. Sen har jag också köpt Frappe, som ser ut så. Den påminner väldigt mycket om Cocoa Bear, som jag kan visa er här. När man har dem sida vid sida så är det inte jättestor skillnad på dem. Ja, den är mörkare, det ser man i och för sig. Men båda har en röd ton i sig. Men jag älskar att använda Frappe när jag inte vill ha något som är lika mörkt som Cocoa Bear. För det är ju min favorit, självklart, av alla Makeup Geek-skuggor, som säkert de flesta andra också har som favorit. Men Frappe är också helt fantastiskt, bara lite ljusare, men i stort sett samma nyans så som Cocoa Bear.
Och sen så har jag då köpt tre rouge. Till att börja med så har jag köpt ett som heter Infatuation. Och ser ut så. Det här är väldigt naturligt rouge, lite brunare. Det går också att använda för contouring. Jag har inte hunnit prova det här än, men jag är väldigt spänd på att göra det. Så här ser den ut. Oj, när man swatchar. Där har ni det. Men det ska jag se till att prova och visa för er i någon video. Sen har jag också köpt Spellbound, som ser ut så. Och den här är ju lite mer ljusrosa ton. Och den är helt fantastisk att använda till vardags. Då gillar jag verkligen att använda den här. Men jag har bara använt den några gånger hittills. Men alltså alla de här är så himla, där har ni den. Alla de här är så himla himla pigmenterade. Och det är ett jättebra pris på dem. Jag tror att de kostar 7,99 dollar. 8 dollar ungefär då. För mig att det är så. Men gå in och kika på deras hemsida. Men så ser det ut. Jag tänkte också göra så att nästa video jag gör, för det är väldigt många som har efterfrågat det, att jag gör en hel video bara om Makeup Geek och berättar om alla de ögonskuggor jag har, vilka jag tycker är värda att köpa och vilka som inte är lika värda att lägga sina pengar på. Och även visar alla rouge och pratar om dem och även pigment och så. Och berättar allt om frakt och tull och moms och så, och vad jag har åkt på när jag har handlat därifrån. Eller om jag nu har gjort det, det får ni höra i den här videon. Sen den sista. Det här är det snyggaste rouget jag någonsin har använt. Det är det snyggaste rouget jag har i min samling. Det heter Romance och ser ut så här. Nu vet inte jag om kameran fångar upp hur det här alltså skimrar. Men det är så snyggt. Det är inget glitter i, för det gillar inte jag. Men det är skimmer i. Påminner ganska mycket om orgasm. Men ser ni hur snyggt det här är? Gud, jag kan inte vrida. Ser ni hur snyggt det är? Det här använder jag typ varenda dag. Jag tycker att det är så himla snyggt. Så ska ni köpa något rouge därifrån, köp Romance. Sen har jag också köpt ett pigment från Makeup Geek som heter Utopia. Och det kommer i såna här små förpackningar. Och det här är ett pigment. Jag kommer inte öppna det här till er nu för att det är så himla himla rörigt. Och det åker ut att det är massa pigment när man öppnar de här. Men det heter Utopia. Och det har en alltså fruktansvärt glittrig, snygg, vad ska man säga? Alltså det går knappt att skriva det här. Brun, sparkling. Alltså nej, det går inte att beskriva. Gå in och kika på hemsidan för det här är helt fantastiskt. Jag tänkte göra en video, alltså en nyårsminkningsvideo med det här pigmentet vid nyår. Då tänker jag att det är dags att använda det här. Jag har inte använt det hittills, men jag känner att det kanske är lite för intens att använda innan nyår. Så nyår blir perfekt. Sen har jag varit på Mac och köpt en ny ögonskugga. Det här är bara förpackningen. De kommer i såna här små pans också. Och det är ögonskuggan som heter Shroom och som ser ut så. Det är den highlightingskuggan som jag har under brynbenet idag och i inre ögonvrån. Och den här skuggan är ju helt perfekt som det. Jätte, jättebra skugga om man vill ha en highlighter från, eller highlighting skugga från MAC. Så Shroom. Sen så har jag också köpt två nya mascaror från Jordana. Och ni vet att jag tycker att det här är den bästa mascaran som någonsin existerat. De finns på Beauty Joint, kostar typ 30 kronor ungefär. Men det har ni sett förut så det är kanske inte jättekul att visa igen. Sen har jag varit på Åhléns och de har fått in nya Maybelline ögonskuggor. Och de här är jätte, jätte snygga. Den här är i färgen Lustrous Beige. Och ser ut så. Och jag tyckte att den här, kolla, var snygg. Helt fantastiskt. Jättebra att ha över hela ögonlocket. Bara till en lite mer naturlig sminkning. Men som ändå glittrar lite. När man swatchar den så ser den ut så här. Supersnygg. Och de är så krämiga och mjuka de här. Så här tycker jag verkligen att Maybelline har gjort ett bra jobb. Men de har ni, så ser jag om det finns en namn på vad de heter. Det står bara Maybelline Color Show. Så att det är väl det som alla de heter.
Sen har jag bara en produkt kvar att visa er. Och det är ett pigment från MAC som jag fick i födelsedagspresent också. Och det här är i färgen Rose. Och det här har jag sett många använda i tutorials. Och jag tycker att det har varit så fruktansvärt snyggt. Kolla, ni ser färgen. Det är lite rödrosa guldbronsigt. Du man ska förklara det. Men jag ska se till att använda det här i en tutorial så att ni får se hur det ser ut på. Men det är jag jättespänd på att prova. Och det är då alltså i färgen Rose från MAC. Då har jag visat er allting. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal, det skulle göra mig jätteglad. Och ge gärna också en tumme upp till den här videon. Ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!